Sådär, då ska jag bestämma och tolka tionde percentilen. Jag tar och ritar upp ett normalfördelat material så här. Så ser jag att det ser ut så här. Nu är inte jag så superduktig på att rita. Men så. Medelvärde här som var 70 poäng och så sen har jag en standardavvikelse som är 11 poäng. Och Jag ska bestämma och tolka tionde percentilen och tionde percentilen den har jag här någonstans. Och Det betyder eh, 10% av alla eh, resultat och i det här fallet då så är det 10% av alla elever har då ett resultat som är lägre än något tal x här som är okänt. Och Det finns flera olika sätt att räkna det här. Jag kommer att spela in två stycken filmer på det här. Det här är den ena och så sen finns det en andra på samma uppgift här så att ni kan jämföra lösningarna. Och I det här fallet så använder jag något som heter Invert Norm CD. Och Här så kan jag sätta in andelen jag vill räkna fram. Och sen så använder jag standardavvikelsen och så sen så räknar jag medelvärdet och det jag får då det är alltså jag får fram det här värdet då här som ger den här andelen. då, så Den tar från vänster till höger och tittar på vilket, vilken andel vi har. då. Så För att få fram den så trycker jag på Options, Stat, Distributions och Norm. och så sen använder jag Invert Norm CD och så sen vill jag få fram tionde percentilen. så skriver jag här då, vi kan skriva här uppe först, 0,10. För det är tionde percentilen vi har. Jag vill ha 10 Alltså jag vill veta vilket mätvärde här eller vilket resultat på provet då har den person som befinner sig vid den här tionde percentilen. Och standardavvikelsen den var 70 och medelvärdet, förlåt standardavvikelsen var inte 70. det var... 11 som var standardvikelsen och medelpoängen var 70. Så där ska du naturligtvis svara. Så och så trycker jag exekut och då får jag 55,9. Så här så poängsumman 55,9. Där har jag min tionde percentil. Så svar här. Tionde percentilen. Är. Så sen avrundar vi det till hela poäng så blir det 56 poäng. Och det betyder att 10 av eleverna hade mindre än 56 poäng på provet.